Per Lyrvall, Sverigechef, Stora Enso. Vi på Stora Enso är oerhört glada över det här nygamla samarbetet med Tekniska museet. För oss så representerar det här dels våran mer än tusenåriga industritradition där vi har varit en viktig del av Sveriges utveckling som industriland. Det representerar också samtiden där framförallt innovation och hållbarhet är det viktigaste för oss i allt vi gör. Våra affärer, våra förhållanden till omgivningen och samhället i övrigt. Men framförallt så representerar det här framtiden. I det här fallet framtidens museum och framtidens byggmaterial i form av trä. Ett hållbart, innovativt byggmaterial som skapar sunda, bra och mänskliga miljöer för möten och verksamhet. Så för oss så ser vi mycket, mycket, mycket fram emot detta samarbete. Peter Skog, museidirektör på Tekniska museet. Vi lever i en tid av stora utmaningar och vi behöver nya lösningar på de här problemen som är av en skala som vi aldrig tidigare har sett. Det här är ett samtal som behöver pågå mellan människor, forskare, näringsliv. Vi behöver alla bidra. Vi ska skapa en sån plats och det kommer också göra Tekniska museet till ett helt nytt slags museum. En öppen plats för utmaningsdriven innovation. Det vi ska skapa är just en sån här test- och upplevelsemiljö, men också en lärande miljö för vetenskapskommunikation så att vi bättre kan ta del i det här samhället och bidra till de nya lösningar som behövs. För ändamålet så kommer vi att bygga ett hus helt i trä. Det kommer att vara Stockholms smartaste hus, smartaste publika byggnad. Bara det är en utmaning i sig och som kommer att kräva innovativa lösningar. Vår partner i det här är jag tror faktiskt att det är världens äldsta företag, definitivt Sveriges äldsta företag, och det är Stora Enso med en tusenårig historia just byggd på skog som en av de centrala råvarorna. Trä är också ett framtidsmaterial, det är inte bara historia. Det har en helt unika hållbarhetsegenskaper och det vill vi utforska tillsammans med Stora Enso i den här byggnaden som kommer att stå klart någon gång i slutet av 2021 eller i början av 2022. Den kommer att ligga här alldeles mitt i Nationalstadsparken, mitt i Djurgården, mitt i Stockholm. Och det är svårt att tänka sig en bättre placering för ett sånt här spännande och förhoppningsvis inspirerande initiativ.